till det här samtalet som ska handla om arbetsmiljö med fokus på den viktiga säkerhetsfrågan. Byggbranschen är en av de mest olycksdrabbade och vi har en särskilt svart period bakom oss. Branschens företag lyfter ofta säkerhet som en topprioritet, men ändå vänder inte trenden. Jag heter Inga Lindholm och jag är chefredaktör för nyhetstjänsten Byggkoll på Svensk Byggtjänst. Och jag ser jättemycket fram emot att förleda det här samtalet som handlar om det allra viktigaste vi har. Det handlar om våra kollegor, om våra vänner, om oss själva och vår egen hälsa. Min förhoppning är att vi alla, när vi går härifrån, ska ha med oss tankar som gör att vi kan bidra till en bättre och säkrare arbetsmiljö. Och till min hjälp har jag de här två personerna. Det är Marianne Sarin, regionchef Stockholm på Svevia, som menar att gamla attityder äventyrar säkerheten, stänger människor ute och gör företag mindre lönsamma. På anläggningsföretaget Svevia så ser man dessa förlegade beteenden som en viktig orsak till branschens många olyckor. Och man arbetar systematiskt för att förändra den kulturen. Välkommen, Marianne. Tack snälla. Och bredvid dig sitter Fredrik Rosengren. Du är ingenjör och har många års erfarenhet av arbetsmiljöfrågor i ledande befattningar, bland annat inom byggbranschen. Fredrik är författare till den nyutgivna boken Säkerhetsparadoxen. Kan det vara så att vårt sätt att arbeta med arbetsmiljö och säkerhet saknar infallsvinklar från andra viktiga områden? Och att det gör det svårt för oss att lyckas vända den negativa trenden? Det är frågor som Fredrik utforskar i den här boken. Varmt välkomna båda två. Okay. Och Mariam, jag tänker att vi börjar hos dig, hos praktikern här. Ja. Hur ser Svevia på orsaken till arbetsplatsolyckor och varför är den så högt prioriterad fråga hos er? Ja, men vi anser att just machokulturen är en stor orsak till att vi har arbetsplatsolyckor idag. Och det beror på att byggbranschen är en mansdominerad bransch. Och med det följer såklart en del beteenden, såsom viljan av att vara stark, tåla smärta, inte visa på känslor och osäkerhet. Sen så vet vi också att män är mer benägna till att ta risker helt enkelt. På det här har vi också en bransch där vi har mångfaldsproblematik. Och det här är faktorer som påverkar säkerhetsarbetet och någonting som vi på Svevia jobbar med för att få en säkrare arbetsplatskultur. Att det är en prioriterad fråga, det finns ingenting annat som är viktigare än våra medarbetares säkerhet. Att de ska få komma hem efter en arbetsdag, det ska vara en självklarhet. Det borde inte finnas något annat alternativ. Men om man tittar på det ur ett större perspektiv så vet vi också om vi har arbetsplatser där våra medarbetare trivs, mår bra, känner sig säkra, blir involverade i sin arbetsdag och får vara med och påverka. Då har vi också arbetsplatser som är mer lönsamma. Och har vi lönsamma projekt där våra medarbetare mår bra och presterar bra, då väljer de att stanna kvar och utvecklas tillsammans med oss. Så allt det här hänger egentligen ihop. Lönsamhet och säkerhetsfrågor går hand i hand. Yes. Ja, tack. Och Fredrik, vad var det som fick dig att vilja skriva den här boken Säkerhetsparadoxen? Ja, jag upplever att vi jobbar alldeles för reaktivt med arbetsmiljö och säkerhetsfrågor idag. Och vi tycks ha fastnat i gamla hjulspår som uppenbarligen inte leder oss rätt sett till utvecklingen i branschen. Så jag tror att vi behöver stanna upp och lyfta blicken lite grann och ta in nya inspel från andra vetenskapliga discipliner och börja utmana gamla sanningar och vissa myter som ligger till grund för hur vi jobbar med frågorna idag. Annars så tror jag att risken är överhängande att den här negativa utvecklingen kommer att fortsätta. Så att den här boken då, min förhoppning är att den kan bidra till att skapa den här förändringen som enligt mig är helt nödvändig. Hur ser du på Mariams tankar här kring kulturfrågan och betydelsen där? Ja, men absolut. Den är ju helt avgörande skulle jag säga. Och jag instämmer i allt Mariam beskrev. Vi måste ha en förmåga att skapa en kultur där det liksom blir enkelt och roligt att jobba säkert. Och vi kan inte gå runt och försöka bestraffa oss till en följsamhet. Vilket vi kanske då gör till stor del idag när vi fokuserar för mycket på det som avviker och försöker få bort det genom att
genom att jobba på ett sätt som inte är speciellt lustfyllt kanske, eller som inte leder till att de säkra beteenden ökar i frekvens, fast vi kanske tror det. Så att jag håller med Mariam 100%. Positiv förstärkning, tänker du? Att det som är bra, det ska lyftas fram. Mm. Är det någonting som du har erfarenhet av också? Ja, men det har jag. Och jag håller med Fredrik. Vi har gjort jättemycket som är bra vad det gäller säkerhet. Och det fortsätter vi jobba. Vi ska inte sluta med att olycksrapportera, inte följa upp våra tillbud. Jobba med åtgärder och ta hand om det som inte är bra och korrigera det. Men det som vi i byggbranschen är väldigt dåliga på, det är det här ser det positiva. Allt det som är bra och som vi gör, som vi bara helt tar för givet och inte liksom ger feedback på, inte berömmer, inte följer upp och inte pratar om de här beteendena som egentligen leder till att vi mår bra och säkert på vår arbetsplats. Så det här är något som vi definitivt måste jobba med. Tack. Och hur är det med ledarskapsfrågan då? Föregår vi med gott exempel i branschen? Ja, jag skulle nog säga både ja och nej där. Det är liksom definitivt något som vi behöver jobba med. Och ledarskapsfrågan är oerhört viktig just när det, om man kopplar det till säkerhetsarbetet. För har vi ledare som föregår med gott exempel, tar hand om sina medarbetare, involverar dem i vardagen, tar in deras input, ja, men då har vi också ledare som kan lämna feedback på utfört arbete. Berömma de bra beteendena, se till att de etablera sig och sen sprider sig i vår organisation. Så det är också det som är med ledarskapet. Ta hand om det positiva. Fredrik, du hade också en del i boken kring just det här med varifrån frågorna ska drivas. Mm. Har du lust att utveckla lite? Nej, men jag tror att vi behöver liksom vända lite grann på det och börja och jobba utifrån och in. Det vill säga, vi måste börja förstå våra medarbetares vardag, sätter de här frågorna ute på byggarbetsplatsen där riskexponeringen sker, och hjälpa till med att liksom göra det möjligt att kunna jobba säkert. Och det är ju den här änden av organisationen, alltså ute på våra byggarbetsplatser, där svaren ofta finns kring vad det är som funkar bra och vad som funkar mindre bra. Så att jag tror vi behöver involvera medarbetarna mer i det här arbetet och inte sitta på kontor och skriva instruktioner och policydokument som vi sen förväntar oss då att medarbetarna ska följa. Utan vara där ute, ta reda på vad det är som inte funkar idag, vilka förutsättningar som behöver etableras för att vi ska kunna jobba säkrare. Och sen så tas tid och liksom ställa frågor och framförallt lyssna på vad medarbetarna säger om de här frågorna. Jag tänker att alla är ändå medvetna om de här riskerna och problemen. Det är ju inga nyheter om man säger så. Men varför går det ändå i fel riktning? Man skulle vilja se färre olyckor, färre dödsolyckor framför allt. Mm. Varför har vi den här utvecklingen trots att medvetenheten ändå är så pass hög? Vad säger du, Fredrik? Nej, men det där är en jättebra fråga och jag tycker att den belyser det paradoxala i sättet vi jobbar på idag. Bara för att vi är medvetna om vilka riskerna är och vilka problemen är, så innebär inte det per automatik att vi vet vad som krävs att skapa en säker arbetsplats eller en säker byggbransch. Jag tror det är väldigt svårt att bli bäst på något genom att fokusera på att inte vara sämst. Och sen så tror jag också att vi kanske inte är helt medvetna om riskerna och problemen med att enbart prata om just risker och problem. Vi behöver börja prata om vad är det som är säkert och hur kan vi skapa det och liksom vad krävs av oss i ledarskapet eller i vår arbetssätt för att organisationen ska lyckas med det. Och där tycker jag inte riktigt att vi är då. Vad säger du, Mariam? Ja, men många av de här riskerna som vi behöver hantera och ta hand om egentligen i våran produktion, det är risker som jag anser att man kunde ha tagit hand om mycket, mycket tidigare. Om man tittar redan i ett planerings- och ett projekteringsfas där. Varför det egentligen inte görs? Ja, men du pratar om det en hel del och skriver om det i din bok. Jag tror att det beror på två orsaker. Dels är det just det här brist på tid. Att vi inte hinner ta hand om det tidigt. Så att vi ser riskerna, kan jobba med det, hitta alternativa lösningar och komma med ett säkrare alternativ. Det andra är just det här också att ja, men hela vår bransch lider av det. Vi har kompetensbrist idag. Och det är något som vi alla jobbar med.
Och också i en planerings- och projekteringsfas har vi kompetensbrist. Då kanske vi inte ens ser vilka risker vi har. Och därmed så kan man inte komma med några alternativa lösningar som gör att våra medarbetare får en säker vardag. Och det här är någonting som, även här är ju involvering och mångfald oerhört viktigt som vi måste jobba med. Ja, vi har ringat in några faktorer nu. Tidsbrist som du var inne på, kompetensbrist också. Ledarskapet, cheferna måste ut i verkligheten och ta sig an den här frågan på största allvar. Men sen har du också uppehållit dig en del kring mångfaldsfrågan, Maria. Men där känner jag kanske jag skulle vilja höra lite mer om just den tanken. Ja, men om man tittar på mångfald så fastnar vi ibland att ja, men det ska vara kvinnligt och manligt. Men det är så mycket mer. Om vi tittar på det här med mångfald och hur byggbranschen ser ut. Utan jag tror att det var en talare som nämnde det lite innan. Ja, men just att vi har många som ska gå i pension. Och där behöver vi få in de här yngre i branschen. Så att vi kan få den här kompetensöverföringen från våra seniora medarbetare till våra juniora medarbetare. Den är oerhört viktig och något som vi måste ta tillvara innan det är för sent egentligen. Sen om man kollar på andra delen så måste vi också spegla hur samhället ser ut idag. Vi måste få in fler medarbetare från andra kulturer, andra branscher så att vi bygger på även där så att vi inte är helt beroende av de som enbart kan bygga och teknik. Vad säger du? Nej, men jag håller med. Jag tror att det här med perspektivtagande är helt avgörande för om vi ska liksom komma till rätta med problemen vi har i byggbranschen. Och mångfald är ju liksom lösningen på att kunna ta så brett perspektiv som möjligt. Så att allt det Marianne beskriver här tror jag är någonting som måste finnas på plats framöver för att det ska bli bättre i byggbranschen generellt sett skulle jag säga. Sen har vi också inför det här samtalet pratat en del om beställarna och beställarnas roll i det här. Vilket ansvar anser ni att beställarna har för säkerheten på arbetsplatserna? Ja, men ett stort ansvar skulle jag säga. Ja, men säkerhet kostar både tid och pengar. Och det här är någonting som vi måste ha med oss in i varje uppdrag. Det får man absolut inte glömma. Och där har våra beställare ett stort ansvar. Dels måste de i ett tidigt skede när de håller på med projektering och planering se till att ta hand om riskerna egentligen där de uppstår och inte pusha det ut till en genomförande fas. Det andra är också att det måste finnas en tydlighet när de gör sina upphandlingar. Kraven måste vara så tydliga så att vi entreprenörer förstår, kan ta hand om dem och prissätta dem. Annars så har vi en problematik att vi säger en sak och våran beställare förstår någonting helt annat. Så det där är någonting vi måste jobba på. Så ska vi nå vår nollvision så måste vi i alla led ta faktiskt vårt ansvar och göra det på allvar. Håller med. Och beställare, likt alla andra aktörer i branschen, har ett ansvar för de här frågorna såklart. Jag tror att beställare behöver bli bättre på att beskriva hur de vill att säkra arbetsplatser ska skapas och sen se till att anbudslämnare har förutsättningar för att kunna lyckas med det. Att man har liksom förutsättningar att kunna prestera på det sättet som är helt liksom avgörande för om det kommer funka eller ej. Och då kan vi inte titta på kanske lägsta pris alla gånger, för det kommer ju liksom inte leda till att de här förutsättningarna finns. Så jag tror att det finns en del att göra även på beställarsidan. Ja. Jag ser att vi ändå har en del tid här, så jag tänkte skjuta in en liten extra fråga, för jag sitter här och funderar för mig själv. Säkerhetsparadoxen, Fredrik. Vad är det egentligen för paradox? Ja, det är en bra fråga. Nej, men jag tror att paradoxen, eller det paradoxala i det, liksom de arbetssätt som finns idag, det är att vi försöker hitta det friska i det sjuka lite för mycket. Det vill säga vi jagar det som avviker och det som då inte är önskvärt, och så försöker vi gå in i de situationerna och leta efter det som är önskvärt och det som är säkert. Men anledningen till att de här situationerna uppstår, att det inträffar en olycka, det är ju för att det finns en avsaknad av säkerhet. Så vi går in i situationer och letar efter något som inte finns i princip. Det är det som är det paradoxala. Det är svårt att hitta, kan man säga. Ja, det är ju det. Ja. Och då kanske dina tankar om kulturen där kommer in. Precis. Är det det som ger oss, vad ska jag säga, glasögonen att upptäcka vad vi ska förstärka och jobba med? Ja, det tycker jag. Men det är lite som du säger, vi fokuserar mycket på det som är dåligt helt enkelt, och vi måste ta hand om det som är bra och förstärka det. Mm. Tack.
Jag tänker så här att tiden går inte bara nu utan också här ute. Den tickar på. Varje dag är det människor som går till arbetsplatser som kanske inte är säkra, som riskerar sina liv på jobbet helt enkelt. Och jag tror att vi är många här som känner att det är en helt oacceptabel verklighet av 2024 i Sverige att det ska vara på det viset. Det här är helt enkelt akut och det är någonting som måste förändras snabbt. Och därför har jag ställt frågan till er båda två. Hur ska vi få upp farten? Vad är det som krävs för att det här ska bli mycket bättre? Inte bara lite bättre utan mycket bättre. Och jag tänkte, jag vill börja hos dig Mariam och höra. Ja, men jag skulle nog säga att det är liksom ingen quick fix. Det här kommer inte läsa sig idag. Men någonting som jag ändå skulle tänka som kommer ge fart i det här arbetet, det är just det här att jobba på med ledarskapet. Att vi behöver ha ledare som är närvarande och som involverar sina medarbetare. För som medarbetare vet man vad jag ska göra, hur det ska göras. Man får vara med och bestämma, man får se riskerna. Då är man också med på allt det andra som kommer därefter, tänker jag. Så involvera medarbetarna. Och där börjar det med ledarskapet. Och då tänker jag också att då behöver man kanske i ett företag tänka, vad har vi för ledare? Hur ser vår organisation ut? Och även där i ledarskapsstegen och nivåerna jobba på med mångfald. Jag tror att det är jätteviktigt. Men när vi talade innan så var du också inne på att det behövs en förändring även hos ledarna, eller hur? Precis. Du sa så här, om vi har samma prioriteringar så står vi ju kvar på samma ruta. Ja. Om 6 år igen. Det stämmer bra. Ja, vad är det som vi behöver skruva på? Ja, men just det här med att vara synlig och vara närvarande och ta hand om som är oerhört bra. Det vi har gjort i alla många år nu, det är just att fokusera på vad behöver vi korrigera? Vad är det vi behöver ta hand om så att det inte ska uppstå igen? Det som vi kanske behöver liksom ändra lite skifte, och det är lite det du är inne på också Fredrik, det är just det här, se det positiva. Och som ledare så behöver man se det, man behöver omfamna det så att man ser att det etablerar sig. Och det är någonting som är oerhört viktigt att jobba med. Tack. Men det var logiskt, det var ingen quick fix sa du. Fredrik, har du någon quick fix i rockärmen? Nej, jag tror inte det. Vi kan väl börja med att sluta lägga massa tid på att leta det som avviker och istället lägga den tiden på att skapa förutsättningar för säkra prestationer. Och sen så kanske vi kan tänka om lite och titta på hur vi hanterar andra frågor i organisationer, andra viktiga frågor, till exempel frågor av ekonomisk karaktär. Jag tror inte det finns så många organisationer idag som bygger upp gedigna arbetssätt och strukturer, processer, nyckeltal och styrning som går ut på att undvika konkurser eller enbart hantera situationer då kostnaden överstiger intäkterna. Utan där pratar man ju om att man måste öka omsättningen, vi måste förbättra marginalerna, vi måste skapa en lönsam verksamhet. Och det sättet att resonera på borde vi också liksom använda oss av när vi pratar om de här frågorna. Det vill säga, vad är det vi behöver mycket av för att det ska bli på det sättet vi vill. Vad kräver det av oss? Vilket ledarskap behövs och så vidare? Och sluta jaga avvikelse. Jag tror att det är det som är liksom, inte quick fixen, men jag tror det är där vi måste börja i alla fall. Sen kommer det ta lite tid, precis som du är inne på Marian. Men vi behöver ju börja nu. Men du menar att vi ska ta bort avvikelserapportering helt? Det är ingenting som ska finnas kvar? Nej, det menar jag inte. Det måste vi liksom ha kvar för att förstå var någonstans riskerna finns. Men vi kan inte styra en hel organisation utifrån att vi ska jaga avvikelser. Och när vi väl hittar dem så ska vi försöka förstå varför de inträffar. Då kommer vi in i det paradoxala igen. Så att mer utav det Maria menar på. Hitta det som är önskvärt och förstärk det så kommer det bli mycket bättre. Tack. Ja, en snabb sista fråga tänkte jag runda av med. För vi är ju ett gäng här som lyssnar och jag vet också att det kommer att bli en webbsändning av det här samtalet längre fram. När vi då går härifrån idag, hur kan vi bidra till en säkrare arbetsmiljö? Vilket är det allra första steget som vi ska ta, tycker ni? Ska jag börja? Då tycker jag faktiskt att vi behöver komma ut. Besöka våra projekt och prata med våra medarbetare. Det börjar där. Hör vad medarbetarna vill. Hur vill de jobba? Och hur ska vi ta hand om dem så att de kan prestera och prestera säkert? Lösningen finns närmare vad man tror kanske. Ja, jag tror det. Ja, tack. Ja, men jag håller med. Och när man då träffar medarbetarna så börjar prata om det som är önskvärt och det vi vill ha. Och prata inte så mycket om det vi vill undvika och få bort. Och se vad som händer. Det kan vara ett bra första steg.
Det var så. Då vet vi vad vi ska ta oss för. Tusen tack för er medverkan, Mariam och Fredrik. Tack. Och jag råkar veta att ni kommer att finnas i Svensk Byggtjänsts monter en stund framöver här. Så har ni fler frågor eller vill ta en titt på boken, tror jag, så finns ni där för fortsatt samtal. Stort tack för att ni lyssnade och tack för oss. Tack.